Fyrtonsjugo fyra, förenkla, så har vi A. Fyra upphöjt till tre, multiplicerar med fyra upphöjt till två, multiplicerar med fyra. Så har vi en liten här lagen, de är i samma bas, så fyra upphöjt till tre, addera med två, addera med ett, så har vi fyra upphöjt till 6. B. 4 upphöjt, nej, 3. 3 upphöjt till 4 dividerat med 3. Det är samma sak i den liten här lagen, så har vi 3 upphöjt till 4, så tar jag med 1. Det finns 1 där som är osynlig, så 3 upphöjt till 3. C. 2 dividerat med 2 upphöjt till 5. Så det finns osynlig där igen och det enligt här lagen så har vi 2 upphöjt till 1 subtraherar med 5 så har vi 2 upphöjt till negativ 4. Men enligt den här lagen så är det 1 genom 2 upphöjt till 4.